Jag läste i ett morgonblad en insändare som skriver följande. Och det här är fantastiskt. Alltså detta är sant. Det stod så här. Varför är folk så in i Norden korkade så att de tror att man måste klappa och gulla på sina gamla husdjur? Det behöver inte de, stod det i den här insändaren som någon hade skrivit och skickat till Dagens Nyheter. Man behöver inte klappa och gulla på gamla husdjur, det är ju absurt och nästan groteskt. För det är ju lika löjligt som att man skulle hålla på och pussa och krama på gamla människor. Ja, det stod det. Och då tänkte jag att det här var ju en klok insändare. Jag måste ju förstärka denna åsikt på något sätt och föra ut den bland mänskligheten. Så att de omedelbart upphör med sådana beteenden. Ni förstår. Det är alltså min plikt. Man kan säga att det är en typ av protest. Eller det är som med budskap kan man säga. Protester eller inte. Men budskap, absolut. Okej. Okay. Ja, då tar vi... Då kan man ha lite... Stämmer jag något bra? Det är perfekt. Det är perfekt. Okej. Okay. Igen. En, två, tre, tre. Och tog biljetter.